Hej! Idag kommer lite recaps från påskhelgen. Med yoghurt, här är en som älskar yoghurt. Och här är en som älskar, vad vill du ha Gabriel? Dodo. Yoghurt och? Dodo. Blåbärssoppa. Och Oliver, vad älskar du då? Tiamina. Vad är det här för färg? Bra, yellow. Vad är blå på engelska då? Blue. Bra, blue, ja. Yeah. Blue. Vad är det här för färg då? Playground. Vad är det på engelska då? Green. Just det, green. Det här är ett bra jobb för den som vill få lite muskler, kan man säga. 7 meter rabatt. Som ska grävas upp en halv meter. Perfekt jobb. Kolla vilka duktiga hjälpredor jag har. Men det ska bli så skönt när det här är klart. Det där är ju inte snyggt, alltså. Ja. Snyggt! Nu ska faster kasta. Nej! Woo! Jag kastar. Ja, och tjejerna leder. Vi kör tjejerna mot killarna. Oh my god! Så, grabbar. Inne i Olivers rum, Gabriels rum och Williams rum så finns det varsitt ägg från mormor. Grabbar! Nu kommer jag. Redo att köra jord, William? Där har vi en rabatt som ska bli klar idag. Grävas upp. Fyll på batterierna lite innan det är dags att jobba i trädgården, eller hur? Du gräva lite. Det är slammen! Ja? Jag håller på och gräver.
precis. Kör vi lite påskmiddag här. Eller grillning. Barnen får korv. Och vi vuxna. Vi njuter av lite god dricka och grillat. Ja, det ser gott ut. Härligt va? Perfekt söndag. Var är vi nu då pojkar? På Kolmården, ja. På andra sidan där. Så ja, snyggt. Idag valde vi att hoppa Bamsesvärd. Det där var Olivia som åkte en karusell. Hej Olivia! Ska du åka till underordningen? Försiktigt. Försiktigt. Jag vill inte ha mig. Ja, vi har tigger! Ja! Vi har tigger! Och tappade bort massa ägg. Där uppe är ju ett påskägg. Ja. Ja. Och ägget. Vill du ta den? Man får inte ta den. Men vet du vad man får göra? Man får gå till påskkärringen här borta. Hur många fick du? 11. Har du tagit 11 stycken? Då får du faktiskt en godis av mig här som tack. Åh, oh. Vad snällt! Ja. Då låter det så här. Föräldrarna står där så här lugnt. De bara, ungarna springer.
Ungefär som jag, som vi va? Ja. Okej, någon gång kanske de blir trötta liksom. Nu är vi färdiga här på Kolmården. Det har varit en underbar dag. Perfekt början på sommaren. Och första besöket här. Det var den påskledigheten. Imorgon, eller idag för er, så är det jobb igen. Och då ska jag lägga upp det här. Hej då! Vad ska vi se? Vad ska vi se? Game of Thrones! Äntligen! Spoiler alert! Spoiler alert!